Vårt samhälle bygger på allt större dataflöden. Där data har fått en central roll i nästan alla verksamheter. Men trots att Sverige är ett föregångsland inom digitalisering är data en underutnyttjad resurs. Så om vi ska fortsätta vara framgångsrika måste vi utveckla en effektiv och sammanhållen datainfrastruktur. För att vi ska kunna dra nytta av datan måste den bli mer tillgänglig och lättare att använda. Därför måste myndigheter och aktörer inom arbetsmarknad och utbildning tillsammans bli bättre på att dela data och samverka för att öka kvaliteten på datan. Inom arbetsmarknad och utbildning används ofta olika ord för samma sak. Till exempel kan personer med samma yrke ha olika titlar. Genom att skapa översättningsnycklar mellan olika ord och begrepp kan vi förstå varandra bättre. Det gör det enklare att kommunicera och samarbeta och underlättar utvecklingen av tjänster för validering, matchning och vägledning. Det behöver också bli tydligare vilket kunnande som krävs för ett visst yrke eller vilken kompetens en viss utbildning ger. Det måste bli enklare att jämföra utbildningens innehåll med arbetsmarknadens behov. Först då får arbetsgivaren ett bättre underlag att anställa rätt person till rätt tjänst. Och för individen blir det enklare att se om utbildningen är relevant eller vad som krävs för att ställa om. God tillgång till data av hög kvalitet är en förutsättning för välfärd, digital innovation, konkurrenskraft och ett hållbart samhälle. Först när vi samordnar data från arbetsmarknad och utbildning kan vi få en effektiv kompetensförsörjning och möjliggöra ett livslångt lärande. Med den här filmen så välkomnar vi er till det här webbinariet som vi har kallat Ett kliv framåt tillsammans. Jag heter Pia Mäkelinen och ska guida oss igenom det här webbinariet idag tillsammans med ett helt gäng fantastiska personer som ni ser här i agendan. Syftet med det här webbinariet idag det är egentligen att summera ett regeringsuppdrag som 8 myndigheter fick 2021. Det var Arbetsförmedlingen, DIGG, Myndigheten för yrkeshögskolan, Skolverket, SCB, Universitets- och högskolerådet, Vetenskapsrådet och Vinnova. Och uppdraget man fick det var att utveckla en sammanhållen datainfrastruktur för kompetensförsörjning och livslångt lärande. Och det ser vi fram emot idag att berätta hur det har gått och vad vi ser framåt. Ni som är med här nu i webbinariet, vi vill jättegärna att ni är aktiva, skriv era frågor och Linda Claesson, min kollega, kommer att svara på dem så gott hon kan. Hinner vi inte svara, då paketerar vi ihop det i efterhand och skickar ut det tillsammans med inspelningen från idag också. Ni får hemskt gärna bara skriva i chatten. Var ser ni på det här webbinariet den här morgonen och vad är ni särskilt nyfikna på? Det som vi har äran att ha med oss Lars Löv som är vikarierande generaldirektör här på Arbetsförmedlingen. Så jag hälsar dig varmt välkommen in i webbinariet. Tack så mycket. Och jag är ledsen att jag inte kunde vara och välkomna dig ordentligt till våra lokaler. Men jag ska iväg på andra sidan så jag sitter på annan håll. Och så. Ja. Och vi tyvärr inte tekniken funkar heller så ni får stå ut med en stillbild. Men det är fint. Men Lars, vi är jätteglada att du är med och så glada att få vara här i er studio här i Solna strand. Fantastiskt fint. När ni fick det här uppdraget 2021, Lars, vad var det regeringen ville få ut? Vad är din uppfattning så här i efterhand? Det finns ju en mängd saker, men vi vet att under en lång tid så har en av de stora utmaningarna i Sverige och i stora delar utav Europa i övrigt också förresten varit att
att försöka lösa kompetensförsörjningen. Vi har stora kompetensförsörjningsutmaningar och brister i flera branscher och i en del geografier också. Så att självklart så handlar det om kompetensförsörjning. Och ett annat perspektiv är ju att komplexiteten i samhället ökar. Och vi kan inte lösa allting i ett enda rör, och en enda aktör kan inte lösa allting. Så att vi måste utöka och utveckla våra förmågor att samverka och samarbeta. Det gäller inte minst myndigheter. Och på kompetensförsörjningsområdet så har det länge varit så att det är flera myndigheter och flera politikområden som behöver samverka, och vi behöver få det att funka som en helhet. Och då är det klart att det är väldigt viktigt att vi får uppgifter att träna oss på det och få det att fungera. Jag vet inte hur länge jag har varit med och pratat om frågor om samverkan mellan utbildningssektorn och arbetsmarknadssektorn för att få övergångar mellan de här två sektorerna. Jag i alla fall Lars. Ja. Ni hör inte mig än? Jo, nu hör vi dig. Ja, bra. Nu försvann jag där någonstans. Ja, en liten stund där. Ja. Men du sa att det var viktigt att träna på den här typen av förmågor. För min följdfråga var lite grann, varför räckte det inte att Arbetsförmedlingen bara gjorde det här uppdraget? Varför var det viktigt att ha 7 andra myndigheter med i det här uppdraget? För att det handlar om att få utbildningssektorn och arbetsmarknadssektorn att funka tillsammans. Som vi såg i inledningsfilmen där så pratar vi ibland lite olika språk. Vi benämner saker på lite olika sätt och vi måste förstå varandra. Och de individer och de arbetsgivare och utbildningsanordnare som finns måste förstå vad vi pratar om när vi pratar om olika saker. Så att vi behöver göra det. Det jag höll på att säga när jag försvann där ljudmässigt också var att dessutom så är ju en hel del av framtiden handlar om att vi behöver använda data på bättre sätt. Så det här handlar ju också om att lära oss det. Både på ett nationellt och på ett europeiskt plan så är det en del av vår framtid och vi måste bli bättre på det. Jag tycker det är viktigt. Jag tänker att det är någonting i det här att koppla både såväl samverkan mellan de här myndigheterna som också det här att faktiskt börja dela data. Och det har man ju faktiskt fått träna sig på här. Lars, är du med fortfarande? Jag hoppas det. Ja, jättebra. Jag tänker, det här är ju också väldigt ihoplänkat med vad som pågår i EU. I EU har man delat upp det här i 14 stycken dataområden. Kan du säga någonting om... Vi ser det som en väldigt angelägen svensk nationell utmaning. Kompetensförsörjningen måste vi på något sätt hitta sätt att hantera på ett ännu bättre sätt. Men vad är det som pågår i EU på det här med datadelning och så vidare som är viktigt för oss att hänga med på? Jag skulle vilja ta det utifrån det globala perspektivet. Datan och den dokumentation av kunskap och annat som vi har inom våra system är en hel del av vår konkurrenskraft. Och vi måste ha förmågan att använda den på bästa möjliga sätt för att vi ska fortsätta att vara en viktig och relevant del utav en global verksamhet och en global ekonomi. Att det är det som är utgångspunkten för att vi i unionen jobbar tillsammans med de här frågorna nu. Och detsamma gäller ju för Sverige. Vi är ju en liten exportberoende ekonomi så vi måste ju använda de tillgångar som vi har på bästa möjliga sätt. Och vi är duktiga på att dokumentera och då ska vi använda det vi gör också på bästa möjliga sätt. Det här är ju ett lite särskilt sätt. Här är det ju ändå bara det är ett område här nu då. Det är kompetensförsörjning och livslångt lärande som vi har försökt att överbrygga och liksom få tillsammans. Men det är ett dataområde där vi har liksom börjat. För det är ju, jag tänker den öppna datalagen, den har vi haft ett tag. Man ska dela data. Vad är det du ser, Lars, utifrån ditt uppdrag som vikarierande GD? Vad är det som gör att vi inte får till mer av det här i Sverige? Ja, men ett av skälen är nog att vi inte har liksom löst alla utmaningarna i komplexiteten i hur vi organiserar oss och komplexiteten i samhällsutmaningarna.
Men sen så finns det ju, även om vi har sagt att vi ska göra saker, så finns det ju saker som behöver hanteras och vi behöver lära oss. En av de stora utmaningarna för oss myndigheter är också att hantera personuppgifter och integriteten hos våra kunder. Så att det är ju annat vi behöver träna på och lära oss. Och när vi då ska byta data så måste vi ju lära oss att göra det och dessutom hantera individen i det. Så att vi behöver få lite nya perspektiv på det vi gör helt enkelt och för att vi ska lyckas. Och samtidigt behålla grunden för den öppenhet och den tillit som vi har i samhället. Så att det är inte enkelt. Och det är inte enkelt att samverka. Vi har olika uppdrag med lite olika perspektiv för att optimera den verksamheten. Sen ska vi göra saker tillsammans och det behöver man utveckla och bygga strukturer för. Annars kommer vi inte lyckas. Och jag tänker att det är viktigt, det som du poängterar här, att vi behöver på något sätt liksom få börja någonstans och börja och pröva och se hur det är. Jag tänker, ni har ju ert regleringsbrev, ni har era instruktioner. Vad är värdet när man också liksom börjar se det här staten lite mer som ett helhetsansvar, inte bara då den egna myndighetens uppdrag? Kan du säga någonting om det som vi ju har prövat i det här uppdraget, men som vi kanske också, som är nyfiken på, det här liksom staten som plattform, eller vad är värdet för en myndighet som Arbetsförmedlingen vad gäller det? Ja, men jag vill ändå börja med att komplexiteten i det här är ju att det inte bara är staten, utan vi har ju valt att fördela ansvaret i Sverige på 3 olika nivåer. Och på den här sektorn så är alla nivåerna inblandade. Och dessutom en hel del utförare som är kommersiella som för till en dimension till. Då. Så att det visar på komplexiteten. Men jag tror också att i samhällskontraktet någonstans så tror jag att det finns en förväntan från medborgarna på att vi är effektiva och gör saker tillsammans. Jag tror faktiskt att det finns en förväntan på att vi gör mer än vad vi har möjlighet att göra idag. Så vi måste ju utveckla och titta på möjligheterna att faktiskt göra det som förväntas av oss. Och sen så ligger det i alla myndigheters uppgift. Om man tittar på myndighetsförordningen så ligger det en uppgift att effektivisera verksamheten. Och då ska vi göra det. Och vi har också uppgiften att hjälpa varandra, vi myndigheter. Så att det är en del av vårt grundansvar att få det här att funka bättre. Men det här är också väldigt viktigt det du för fram, det här med att det här har varit 8 myndigheter som har samverkat, men det har också varit man ska samverka för att möjliggöra andra ekosystemaktörer där ute också. Det vill säga där SKR har varit en diskussionspart till exempel under det här uppdraget. Och det är det du menar, att det här är större än bara de här 8 myndigheterna också. Det här är ett samhällsansvar överlag att vi får till. Så är det verkligen. Och så är det ju på alla dataområden att det är klart att någon behöver ta ledning i arbetet och hjälpa till att bygga strukturen. Kalla det för ekosystem eller någonting annat. Men vi behöver liksom sätta någon form av ram för hur vi gör det här arbetet. Annars blir det mycket svårare. Jag kan ge fler exempel på där vi håller på att utveckla samarbetet nu. Då, så att det är jätteviktigt att vi gör det. Det här har ju varit ett sätt att börja göra det. Vi ska komma åt det här liksom klivet framåt sen under webbinariet. Men jag tänker, vad är du särskilt stolt över att vi har lyckats göra under det här uppdraget? Ja, det är massor med saker, men att vi har kommit så här långt och att vi har byggt de här strukturerna, att vi har börjat prata samma språk i större utsträckning och att vi faktiskt har visat att på det här komplexa området där det har gjorts många försök att samverka, att det går så bra som vi har visat att det går att göra. Jättebra. Lars, vi är så tacksamma att du har varit med oss här nu denna morgon och kickat igång det här webbinariet. Så stort tack att du var med. Och för er som tittar så ska vi nu se en film med 2 personer som har deltagit i organiseringen bakom. Det är Sara och Erik som kommer att prata lite grann om uppdraget i stort. Erik Leidmyr heter jag jobbar på Arbetsförmedlingen. Och jag heter Sara Dahl och jag jobbar på Skolverket. Och våra 2 myndigheter är 2 av 8 som 2021 fick ett regeringsuppdrag om att utveckla en sammanhållen datainfrastruktur för kompetensförsörjning och livslångt lärande. Och det är just ett uppdrag där vi försöker
koppla samman olika sektorer kring kompetensförsörjning och livslångt lärande. Utbildningssektor och arbetsmarknadssektor. Och just försöka se till så att vi delar data som skapar nytta för samhälle och individ. Där vi skapar förutsättningar för andra aktörer och myndigheter att bygga digitala tjänster kring till exempel vägledning, matchning, validering. Och alla våra myndigheter har ju mycket data som kan användas just inom de här områdena. Hur möter utbildningen arbetsmarknadens behov, men också vilka behov har olika branscher, vilka kompetenser, hur förändras arbetsmarknaden. Och den datan behöver liksom komma samman så att man kan göra bättre planering, men också så att individen kan göra ett mer välgrundat val av studier eller av arbete. Och här är det ju viktigt att vi myndigheter jobbar ihop. Tidigare har det funnits tendenser att vi har jobbat lite i våra respektive stuprör, våra sektorer. Vi har blivit styrda från olika departement och så vidare. Så här behöver vi ju just lägga data i fokus och försöka hitta den här synken mellan vår data. För det vi har lärt oss, en sak som vi har lärt oss i det här uppdraget är ju att en sak kanske betyder en sak för Arbetsförmedlingen men en annan för Skolverket. Kompetens är till exempel ett sådant begrepp. Så där behöver vi ju jobba tillsammans för att hitta de här nycklarna mellan. Välkomna tillbaka. Så nu har jag 2 stycken personer med mig här i studion. Martin Lagerström från Statistikmyndigheten SCB. Och jag har Abraham Bernhardt från Myndigheten för yrkeshögskolan. Och precis som Erik och Sara så har ju ni varit del av det här sekretariatet som vi kallar det. Vad ska man säga, en styrgrupp som egentligen har drivit på arbetet, som har smörjt upp så att det verkligen har kunnat getts rätt förutsättningar. Och ni ska få de här svåra frågorna vad det egentligen har handlat om. Ett så här komplext uppdrag, Abraham, som att göra en datainfrastruktur för kompetensförsörjning och livslångt lärande. Hur kan man förklara syftet med det? Ja, det är inte lätt. Kommunikationen har ju varit en utmaning. Men vi har försökt förklara det som ett system. Ett system där man behöver resurser, arbetssätt och där man skapar nyttor. Och nyttorna, det har ju med syftet att göra. Och vilka nyttor är det då det här systemet ska skapa? Jo, det är ju kompetensförsörjning. Att arbetsgivare får den kompetens de behöver. Och det är ju det livslånga lärandet. Att individer får ett långt och hållbart arbetsliv. Och för att detta ska hända så behövs digital innovation. Och den digitala innovationen ska ju leda till att tjänstutvecklare kan bygga applikationer och system för matchning, vägledning och validering som helt enkelt gör det effektivare med kompetensförsörjning och det livslånga lärandet. För att försörja den här digitala innovationen så behövs det alltså resurser i form av data och digital innovation. Men det räcker ju inte, för datan måste ju fungera tillsammans. Precis som Lars Lööf sa här så är det ju området utbildning och arbetsmarknad som måste fungera tillsammans. Och det behövs översättningsnycklar, det behövs också samverkan. Intressenterna i det här systemet, tjänsteutvecklarna, myndigheterna och andra organisationer måste ju samverka för att hålla hög kvalitet på datan, att rätt data blir tillgänglig. Ja, och så vidare. Stämmer bra det. Jag tänkte bara för en kort sammanfattning av hela, för att syftet med det hela, så här, varför vi gör det här, precis som Abraham säger, det handlar ju om att liksom skapa nytta och värde för individer, arbetsgivare, omställningsorganisationer, myndigheter och andra. Det ska vi inte glömma bort. Och det är liksom 3 nyckelord här. Det är data, interoperabilitet och förvaltning i samverkan mot det syftet. Och det är komplext, vilket vi kommer komma in på. Men jag tänker, kan man konkretisera det här med nyttan lite grann ytterligare? Ja, det kan man göra. Om man kan ta ett exempel, vi har haft väldigt många användardialoger, vilket jag tycker är jätteviktigt så att man förstår mer. Och en sån som jag tänkte lyfta fram här, det finns många goda exempel där ute, men det är Trygghetsrådet. Ja. Och de har ett digitalt verktyg och syftet med deras digitala verktyg är att underlätta för folk som vill ställa om på arbetsmarknaden. Och målet är ju att det ska liksom ske så enkelt att man får så bra svar på det som möjligt. Det man vill ställa om på till.
Om jag får ju använda dig som ett exempel då, Pia. Att om du vill ställa om liksom på arbetsmarknaden, jag vill hitta ett nytt jobb. Aha, då kan du titta, då kan du gå till Trygghetsrådets tjänst, och den bygger på data från olika områden, utbildning och arbetsmarknadsområdet. Du går dit, du knappar in vad du har för kompetenser och erfarenheter. Den här datan som finns där nu, du kommer få tillbaka en tydligt stöd och vägledning för, du behöver komplettera med det här, X, Y, Z. Och det här är ju du hade ju då ett problem, du vill hitta ett nytt jobb, du vill hitta någonting som ökar chansen för dig att lyckas. Hitta det. Och helst att det ska vara enkelt och att det går snabbt. Och det här är ju beroende av data som är samanvändbar. Och också att man då kan, om man nu vill förbättra den här framöver, så är det ju beroende av det vi har gjort här inom KLL. Som vi kommer komma in på hur det kan bidra väldigt mycket. Så det är liksom data, interoperabilitet och förvaltning i samverkan. Det är 3 nyckelord. Liksom. Men som egentligen för mig som individ eller invånare så blir det blir snabbare och enklare, och jag behöver egentligen inte bry mig om att vi har 2 områden här som de har kommit sig samman i det här uppdraget nu, och vi har lyckats. Ja. Det bryr ju mer om det, att hitta en lösning på ditt problem. Liksom. Exakt. Så vi möjliggör egentligen invånarna genom att dela så mycket data som möjligt och få den där datan att faktiskt jobba tillsammans. Och skapa förutsättningar för digital innovation. Utifrån syftet. Liksom. Och det här säger ju också någonting om, jag tänker det här att vi har varit ute och pratat med Trygghetsrådet till exempel. Vi har pratat med dem som ska använda den här datan. Det tänker jag har varit en väldigt särskild sak i det här uppdraget. Vill du säga någonting mer om den här? Egentligen, alltså, om man tar på sig liksom användarhatten. Och det är därför då, om man nu tar det här exemplet med Trygghetsrådet, vad är nytta? Det är precis som jag sa, att jag tycker att deras tjänst visar på det. Du har ett problem som individ. Du vill ställa om på arbetsmarknaden. Du vill liksom hitta ett drömutfall. Du vill hitta någonting som ger dig hjälp, stöd och hjälp, tydlig vägledning på det. Helst ska det vara enkelt att hitta och gå snabbt. Det är liksom i den här värdeekvationen. Jag tycker liksom att utifrån ett användarperspektiv så tillför ju det ett värde. Det löser ett problem för dig. Och alla blir glada. Det är liksom win-win. Så jag tycker att det är ett bra exempel. Det finns många andra bra exempel som vi har haft. Absolut. Och jag tänker sen, de deluppdrag, vi hade ju 6 stycken deluppdrag egentligen utpekade från regeringen när vi startade. Vi kallar det Solfjädern, men det är för oss själva att organisera egentligen. Men kan vi prata lite om de där deluppdragen och vad vi faktiskt vad har vi gjort? Ja, men precis. Och om vi tar då Trygghetsrådets exempel, så vi har ju tagit ett kliv framåt genom att skapa mer data i systemet. 3 av de här uppdragen, det är kvalifikationsdatabasen, det är SUSA-navet och det är datadelning för stärkt innovationskraft. De 3 delarna handlar om att tillföra mer data och tillföra mer data som är samanvändbar. SUSA-navet har ju funnits sedan tidigare, men där finns ju nu fler utbildningar. Och den direkta effekten är att Trygghetsrådets tjänst nu innehåller per automatik fler utbildningar för klienterna. Och kvalifikationsdatabasen som organiserar data kring kvalifikationer kommer då skapa förutsättningar för tjänsteutvecklarna på till exempel Trygghetsrådet att bygga vidare, bygga nya eller förbättra de applikationer som finns. Och datadelning för stärkt innovationskraft, det handlar om att bland annat vi myndigheter ska bli bättre på att dela vår data. Och det i sin tur då skapar ju då mer data i systemet. Och datan ska ju då också vara lättillgänglig, lättanvändbar, maskinläsbar. Men den måste också vara pålitlig och finnas kvar över tiden. En liten kort del. Det jag tycker är väldigt kul i det här uppdraget är att det här har ju varit ett samarbete över myndighetsgränser i alla de här olika deluppdragen som har bestått av en massa underprojekt. Och det tycker jag har varit, det har varit roligt att se det samarbetet. Det är också det är egentligen själva arbetet ibland, om man säger så, utifrån då syftet. Så det tycker jag har varit väldigt
kul. Precis. Och man kan säga att det är ju de här 3 sakerna vi har jobbat med. Det är ju data, tillföra mer data till systemet, interoperabiliteten och där vi med till exempel klassificeringar inom SCBs deluppdrag eller piloter då. Där har vi jobbat med att kodning, data från utbildningsområdet och arbetsmarknaden bättre ska fungera tillsammans. Och där kan man ju då använda kvalifikationsdatabasen för att använda koder från båda områdena för att visa att en kvalifikation både kan kopplas mot arbetsmarknaden och mot utbildningsområdet. Man kan säga, vi har ju testat de nya sätt. Liksom, så att SCB har ju hög kvalitet och det här är ju då för det här användningsområdet så finns det också sätt att liksom ytterligare öka kvaliteten och samanvändbarheten från en hög nivå. Och där har vi just att hur kan de här prata bättre med varandra när det gäller utbildning, yrken och liksom bransch. Så egentligen kan man säga så, Martin, att även liksom utifrån ett SCB-perspektiv att ni blir bättre genom att vi gör det här tillsammans. Liksom att den datan som redan är bra, det ni redan har där, men den tillgängliggörs nu och gör mer värde. Ja, det jobbar ju vi väldigt mycket med. Och jag säger att SCB har ju en guldgruva med information, men det finns ju också på andra ställen. Och hur kan vi tillsammans göra den här ännu bättre? Det är det handlar om, utifrån syftet. Men det handlar ju om digital innovation och stärka Sveriges konkurrenskraft. I det alltså det är det övergripande syftet med det hela. Abraham, har vi fler saker här kring deluppdragen som vi skulle vilja berätta om? Ja, alltså förvaltningsdelen till exempel, det har ju varit sekretariatets deluppdrag som vi har jobbat med för att på olika sätt fundera på hur ska man kunna organisera den här samverkan som måste till. Någon annan del där du tänker på, Martin, som vi behöver lyfta fram i det här läget? Det är väldigt mycket. Vi kommer komma in på det i sista delen här, men det man lite kort kan säga att utöver det som finns i själva liksom slutrapporten så finns det ett otroligt stort lärande som vi har sammanställt från massvis av olika källor som också kan vara viktigt liksom om vi jobbar liksom inom samma sektor allihopa, vi jobbar tillsammans och det underlaget är också oerhört viktigt att ta vidare för det fortsatta arbetet. Det finns ju väldigt mycket som inte finns med i rapporten. Ja, men exakt. Ja, och egentligen så finns det ju 2 typer av lärande. Det ena handlar ju om komplexa system som sammanhållna datainfrastrukturer. Men det andra lärandet handlar om organisationen utav ett sånt här tvärsektoriellt uppdrag där 8 myndigheter ska samverka kring en så här pass stor och komplex fråga. Och där finns ett stort lärande och många utmaningar. Jag tänker att det här har varit så fint också. Jag tänker att ni vid flera tillfällen sammantaget i gruppen har kallat varandra, sagt någonting om att ni är de kollegor jag träffar mest. Det här att man faktiskt får man får en kollega fast den kollegan är från en annan. Vad ger det? Om man går till rent personliga värden och nyttor här. Martin, vad skulle du säga att det har gett? Jag tycker det är jättevärdefullt. Alltså, både att vi har samarbetat väldigt mycket inom SCB men också med Myndigheten för yrkeshögskolan och Arbetsförmedlingen och annat. Och det lärandet är att man får ju nya insikter. Och det är en bra erfarenhet att liksom ha ett nyfiket utforskande lärande för vi kan lära av varandra. Det tycker jag var väldigt Abraham, vad skulle du säga? Liksom. Jo, men nätverksbyggande är ju alltid viktigt. Och det som Martin är inne på, faktiskt det här med nya intryck, nya insikter och nya kollegor helt enkelt. Ja. Det blir en större förståelse kanske också för hur den här frågan också hanteras på olika ställen och hur vi kan göra bättre tillsammans framåt. Jag tänker tillbaka egentligen till det här med nyttorna då. Och vad skulle vi vilja liksom skicka med de som lyssnar här? Ja, men jag skulle vilja säga att det här uppdraget har ju varit ett kliv framåt för den sammanhållna datainfrastrukturen. Det kommer att behövas fler kliv. Sen behövs det ju också då så att säga det löpande underhållet eller den löpande förvaltningen, alltså de processer som ska löpa på. Och här finns många fler delar som behöver jobbas vidare med och utforskas. Och att organisera en förvaltning av ett sånt här system, det kräver nog
sitt eget uppdrag att hitta alternativ och hitta möjligheter. Så liksom, vi har börjat lite smått, men det behöver mer. Det är det egentligen. Absolut. Ja. Om man tittar på den här bilden igen och så går vi tillbaka till syftet det du nämnde i början. Alltså syftet handlar ju om att generera de här värdena för individer, arbetsgivare, omställningsorganisationer och så vidare. Och så tittar man då att i det, syftet är övergripande oerhört viktigt att man har en samsyn kring det när man jobbar. Så tittar man här på den här bilden till exempel. Ja, det finns ju flera olika delar i det här. Alltså myndigheter och organisationer som levererar data. Och ska vara av hög kvalitet, den ska vara samanvändbar och så vidare. De delarna är ju beroende av varandra, eller? Ja. Och de tillsammans så kommer de skapa en annorlunda effekt jämfört med vad varje enskild myndighet och organisation kan göra ensamt, enskilt. Det vill säga att vi ser ett komplext system. Och det är oerhört viktigt att ta hänsyn till hur leder man och styr man och förvaltar man ett system och vidareutvecklar det vi har gjort idag. Och det här ställer ju också nya krav på, det finns ju om man nu tittar på det som styr väldigt mycket, det är ju människor från olika organisationer som ska samverka mot ett gemensamt syfte. Ja. Det vi har pratat om. Det är hur får man ett lim som håller ihop de här relationerna mot det syftet. Det är det som kommer avgöra hur pass stor nytta man kommer uppnå i framtiden. Det är en stor viktig faktor för hur man, systematiskt lägger upp det arbetet. Jag tänker du Martin har ju varit i andra sådana konsortier. Där, vad är det som är särskilt viktigt? Vad vill du skicka med till? Vad är det vi ska tänka kring ledning och styrning? Även till dig sen Abraham. Men bara för att avsluta. Om man tittar på, så det är konsortielösningar som jag var involverad i tidigare och man ska vara försiktig med att applicera standardlösningar till. Men om man nu tittar på det då att det finns det här är ju en del av infrastrukturen. Det krävs en långsiktighet, det krävs, över tid. Det kräver att man involverar fler. Också industrin och förstår ännu mer deras behov. Det krävs också en systematik för hur leder man och styr man den här komplexa samverkan. Det finns ju sådana ledningsprocesser för hur man gör det. Och det är också en utmaning. Hur kan bra bli ännu bättre? Det är också en intressant tanke som vi har reflektioner kring. Abraham, avslutningsvis. Vad säger du? Vad är viktigt att tänka för fler kliv framåt? Ledning och styrningsmässigt, vad behöver vi tänka på? Alltså jag tror att Lars Löf sa någonting som var intressant där innan. Han sa ram för arbetet. Och jag tror egentligen att här finns flera ramar. Det är dels den enskilda myndigheten som måste jobba med att dela sin data. Få in det i det dagliga arbetet på något sätt. Men sen är det också den gemensamma förvaltningen, organisationen, för att ta ansvar för de här hubbarna med utbildningsinformation som SUSA-navet och kvalifikationsdatabasen. Och framförallt att kvalifikationsdatabasen kan man tänka på som nyckeln, som länken mellan utbildningsområdet och arbetsmarknadsområdet. Jättebra. Abraham och Martin, jag är jättetacksam att ni har varit här idag. Och vi ska nu se en film. Ni som sitter med, ni kan stanna kvar. Nu kommer en film som poängterar det här med data som strategisk resurs. Vi ska prata om data som strategisk resurs och varför det är viktigt med datadelning. Vad har det med samhällsekonomin att göra? Jo, men data är ju det vi brukar säga minsta beståndsdelen i kunskap. Och det vi ser nu är en utveckling av egentligen en generell ekonomisk utveckling till bli en allt mer kunskapsbaserad ekonomi. Och det kan man undra, vad är det för något? Vi pratar med Volvo lastbilar. När de bygger lastbilar så säger de att 25% av deras affär, av deras inkomster, kommer idag redan av den data och den programvara som finns inne i lastbilen. Och då räknar med att inom ett antal år så kommer 50% av deras affär att vara byggd på den data och den programvara. Och det kan ju vara artificiell intelligens eller annan typ av maskininlärning som ger värdet av den produkten. Och det innebär att en allt större del av det ekonomiska värdet av en produkt kommer att bestå av den del som kan hantera kunskap, ta in data,
göra om det till kunskap som får värde för kunden. Det kan vara föraren eller den som behöver transportera någonting annat. Så en allt större del av ekonomin består av de här immateriella värdena. Inte plåten, utan kunskapen som vi kan skapa med hjälp av data och datorer, AI och annat sånt där. Ja, så man kan säga att en ökande förmåga att dela och använda data bidrar till Sveriges konkurrenskraft. Det vi ser är ju att en allt större del av den globala ekonomin består just av den här typen av dataflöden och tjänster som är AI-drivna. Och om Sverige inte hänger med och vi är ett litet exportberoende land, då kommer vi tappa i konkurrensförmåga. Det är viktigt att våra stora industriföretag hänger med på den här utvecklingen. Och alla våra små innovativa företag måste också kunna hänga med. Dels som underleverantörer till de stora, men även som framtidens exportbolag. Och då måste man kunna ta till sig data. Man måste kunna dela data och ingå i större datadrivna ekosystem. Och kunna använda data för att bygga sina AI-applikationer eller andra typer av datadrivna tjänster. Välkomna tillbaka. Nu har jag fått med mig Ulrika Domelöv Mattsson och Eva-Marie Befring från Skolverket. Och Ulrika är från DIGG. Ni är ju här nu för att hjälpa oss och liksom fördjupa oss lite grann kring några av de piloterna som vi har genomfört. Det vill säga sänkta trösklar och SUSA-navet. Men varför har vi jobbat med piloter överhuvudtaget? Jag tänker att jag skulle vilja höra lite om det, Ulrika. Jag tänker det är så otroligt viktigt det här att utgå ifrån behov. Ja. Så när det gäller sänkta trösklar för datadelning så har vi till exempel då intervjuat ledare i de olika organisationerna för att förstå vad de behöver för att kunna leda den här prioriteringen och organiseringen av datadelning. Och vi har också då tagit fram och testat ett verktyg för att göra det enklare att dela beskrivningar av data, så kallade metadata då, till Sveriges dataportal. Så nu har vi 3 olika sätt att kunna leverera det här enligt den här öppna datalagen som man måste göra det. Ja, men precis. Och då är det liksom både det här enkla sättet att leverera det på i en delad metadatakatalog. Man kan leverera det om man har en egen metadatakatalog. Men också då via sådana här samkataloger som SUSA-navet. Men jag tänker bara tillbaka till det här med att pilota någonting, att pröva någonting i liten skala. På vilket sätt ser du att det finns ett värde i det? Det här skulle man kanske kunna ha rullat ut. Kunde man ha gjort liksom sänkta trösklar jättestort från början? Eller vad tänker du? Nej, men det här är ju, vi har ju märkt att det här är en förändringsresa. Så vi tror ju det här att ta det här i de här små kliven är jätteviktigt. Också kunna iterera saker och köra om det och testa och se hur det funkar. Och, till exempel bara en sån sak som dokumentation och förklara saker. Då har vi fått erfarenheter genom att testa det. Eva-Marie, vill du säga någonting mer om det här? Just, jag är ute tror jag efter den här, liksom, de stora sprången vi kan göra fast på liten yta. Det vill säga att pröva och testa först för att veta. Ja, alltså för vår del så var det samverkan som behövdes. Liksom. Väldigt mycket samverkan och kommunikation och liksom för att få förståelse för möjligheterna med att dela data. Just det. Och det hjälpte verkligen till. Sen så släppte proppen lite grann. Ja, men precis. Ja, men det är jättebra. Och jag tänker Eva-Marie, om du tar med oss in. SUSA-navet fanns ju när det här regeringsuppdraget startade. Så dels vad har regeringsuppdraget gjort för SUSA-navet, men vad har ni liksom, vad har resulterat i? Kan du säga något? Lite kort bara, SUSA-navet, och det står ju för samverkan, utbildningsinformation, Skolverket, Arbetsförmedlingen har funnits sedan 2002. Och det var ett samverkan mellan flera myndigheter och organisationer. Och syftet är att ha en databas med öppen data om utbildningsinformation just för kompetensförsörjning och livslångt lärande. Och vi kan se på bilden här så ser vi att det är flera myndigheter som är med här och levererar. Det är UHR då med högskole- och universitetsutbildningar, folkhögskoleutbildningar, yrkeshögskoleutbildningar och även då grund- och gymnasieskolan som Skolverket ansvarar för. Och det som själva piloten har gjort då, det är att utöka antalet utbildningar med komvuxutbildningar och arbetsmarknadsutbildningar från Arbetsförmedlingen och också till exempel polisutbildningarna.
Och det vi har gjort då är att vi vill inte belasta kommunerna med att hämta, liksom, leverera data eller så, utan vi går direkt via deras systemleverantörer. 3 stycken som har komvuxutbildningar, möjligen 4 på väg in. Så att vi hämtar och automatiserar liksom hämtningarna därifrån till SUSA-navet. Så de behöver egentligen inte tänka så mycket på, utan det levereras automatiskt. Varje dygn så hämtas aktuella utbildningar. Så att nej, de ska inte behöva tänka på det. Men att de måste kontakta sina systemleverantörer för att komma igång med det och leverera, så att säga. Ja. Men vad skulle du säga det här, för du sa det här proppen, det var liksom ändå lite svårt i början. Vad var det som gjorde att det liksom faktiskt lösgjordes? Ja, väldigt mycket samverkan. Men jag tror att en av framgångsfaktorerna var faktiskt att vi hittade personer som förstod möjligheterna med det här. Vilket gjorde att det drev på liksom lite mera. Plus att vi hade faktiskt kontakt med kommuner, till exempel Sundsvall och Stockholm, som även de hade liksom förståelse för det här. Och vissa regioner som också hade det. Så det drev på liksom arbetet. Så att majoriteten av första året var väl ganska mycket att vi fick driva på liksom, samverkan och sådär. Men sen så, slutet på det året och nästa, så har det verkligen släppt. På vilket sätt kan man säga att det här regeringsuppdraget i sig då, hjälpte det er? Liksom, hade ni mer mandat i ryggen för att få till den här samverkan? Under de här åren som SUSA-navet har funnits så finns det en arbetsgrupp på SIS som jobbar med standarden, EMIL-standarden som används just i SUSA-navet. Och där var det ju så att arbetet bara gjort på frivillig basis egentligen. Så att det gjorde verkligen att vi fick en kurs. Och det här är någonting som man har önskat länge, att det ska finnas komvuxutbildningar i SUSA-navet. Bland annat. Och såklart arbetsmarknadsutbildningarna också. Så att det har verkligen gett oss en skjuts. Och du har varit inne lite på vad var det som var utmanande i det här. Men det var egentligen att bara få till den här. Liksom, det var att ni behövde förståelse. För jag tror också att en av anledningarna till att det har blivit så är att just att vi kan se till att det är fler som kommer hittar utbildning. Vi kan se att de som har utbildningsanordnare, de kan fylla sina platser med studerande. Men samtidigt så kan också kommunerna själva nu förstå att de kan hämta datat själv i sin planering och dimensionering och kursutbud. Så att det är liksom fördel åt alla håll. Och det var väl det vi behövde få fram. Att vilka möjligheter finns. Och just det här med interoperabiliteten då, så är det väl utmärkt med att ha alla utbildningar i en databas. Så att fler kan hämta och exponera utbildningarna så att fler kan hitta. Liksom, det är liksom syftet. Så egentligen hjälper det i alla led det här. Det hjälper de som gör utbildningar, det hjälper eleverna. Alltså det hjälper alla i systemet. Vad är nästa kliv då som du ser det? Vad behövs nu? Det vi har gjort nu i piloten är att möjliggöra för kommuner att faktiskt kunna leverera sina utbildningar. Så att fler kommuner hoppar på tåget nu och levererar. Så ni är alla hjärtligt välkomna in. Precis. Ja, jättebra. Ulrika, sänkta trösklar är ju det som ni har jobbat med. Kan du beskriva sänkta trösklar som projekt? Ja, ska vi se. Det har ju gått som en datadelning för stärkt innovationskraft. Alltså datadelning har ju gått som en röd tråd egentligen genom alla uppdragen då. Men vi behöver ju få ut data, vi behöver öka datadelningen för att stärka den här innovationskraften då. För att kunna få data att flöda hela vägen också till EUs olika dataområden. Men framförallt också, alltså data behövs ju för att kunna bygga de här tjänsterna, för att skapa den här innovationen. Så data behöver gå att hitta och man behöver ha beskrivit data så att den går att använda. Och alla myndigheterna i uppdraget har nu kommit igång med att dela de här beskrivningarna av data på Sveriges dataportal. Och också med interna då, processer för sin egen datadelning för att öka den. Men det här behöver ju, som Abraham var inne på också, så behövs ju det här bli en hållbar process i de olika organisationerna. Det behöver bli det här organisatoriska lärandet och att man har prioriterat och organiserat den här datadelningen. Och vi har ju som nämnts tidigare också, det finns ju den här informationsplikten då enligt öppna datalagen. Men vi har då också tagit fram, förutom den här enklare metoden att leverera data, har vi också tagit fram då ett koncept för ledare. Och det består då av både av filmer och vi kommer att komplettera det här med ett självskattningsverktyg också. Och det här är tänkt då som inspiration och
stöd för ledare att kunna leda den här förändringsresan då, som man kan tänka. Men jag tänker, och det var ju Abraham och Martin också inne på, att det här väldigt mycket är en lednings- och styrningsfråga. Att jag skrev också som en utmaning också, det här att göra piloter eller mindre projekt för att förstå hur vi ska styra och leda. Men också att det är en utmaning att få dem i implementering. Det är det jag tänker att du trycker på här. Att nu har vi tagit ett kliv, men nu behöver det här bli en del av organisationernas sätt att jobba egentligen framåt. Ja, precis. Vi behöver se till att det här blir en självklar del i kärnverksamheten. Och som vi var inne på i början av det här webbinariet också, så är ju det här en effektivisering av organisationerna. Det är egentligen en självklar del då. Så det behövs det här kompetenshöjningen och det här organisatoriska lärandet behöver komma till. Och som sagt, arbetet har påbörjats, men för att ta ett större kliv framåt så behöver vi få till de här processerna så de finns på plats. För det finns ju mycket data kvar att publicera, om man säger så. Och det är inte en engångshändelse att man har, nu kan vi bocka för att nu är det här uppdraget slut. Utan vi har ju bara påbörjat resan, kan man säga. Och vi har ju väldigt mycket stöd på Sveriges dataportal. Och använd det stödet helt enkelt. Här ser vi en bild på det nya gränssnittet som kommer att släppas lite senare i vår. Men redan idag så finns det man kan publicera inte bara då datamängder och API:er, utan man kan också publicera beskrivningar av sina begreppsstrukturer och specifikationer. Och det gör det ju enklare både att använda data, och man kan också använda den strukturen kring begrepp till exempel för att skapa sådana här, eller publicera ut snarare sådana här översättningsnycklar. Ja. Och vissa saker behöver, som vi var inne på förut också, så behöver organisationerna göra själva. Det är den här publiceringen. Men sen behövs ju verkligen samverkan framåt för att både kunna dela så här erfarenheter. Hur gjorde ni när ni organiserade er? Och också erfarenheter, men också att kunna jobba vidare med de här sakerna som behövs, lite hands-on, där med översättningsnycklar till exempel. Och så. Men det är ju som att ni båda egentligen är inne på att de här piloterna som ni har gjort, och Susanavet och sänkta trösklar, de kommer att fortsätta på olika sätt. De behöver fler in i sig, och dataportalen är också det som något slags, kan man tänka att det är det är ett nav för oss som DIGG tillhandahåller. Ja, det är det vi vill uppnå då. Så att, om vi ser på den här nya bilden då, hur det kommer att se ut, så har vi lyft fram då vissa områden som datasamverkan. Så det kommer att vara ställen man ska kunna hitta in till sån här datasamverkan som finns på olika sätt, kopplat till lite den nationella nivån kan man säga av dataområden. Och man kommer också kunna dela goda exempel och kunna dra varandras arbete. Och nu har vi jobbat här med utbildningssektorn och arbetsmarknadssektorn, men det finns ju andra sektorer också som jobbar med de här frågorna. Kunna ta del av varandras erfarenheter då, som finns i de olika områdena, och dra varandra helt enkelt framåt. Och det är också väldigt fint. Jag tänker att det är kanske det där också som en erfarenhet som ni, tycker jag, synliggör väldigt mycket. Det här att få börja pröva och göra, men också dra med varandra. För ni står ju båda för 2 piloter där alla har varit med också. Där vi har verkligen tillsammans börjat och faktiskt göra den här resan som vi måste få med oss många fler på att göra. Jag vill tacka er så mycket för det här, och vi ska avsluta nu med en film som visar ytterligare en av piloterna, nämligen kvalifikationsdatabasen. Visst kan det vara svårt att veta vad man måste kunna för ett visst yrke. Men i kvalifikationsdatabasen kan vägledare, arbetsförmedlare eller jobbcoacher som jag ta reda på just det. Bra va? Här får jag reda på vilka kompetenser som behövs för olika yrken och vad en person med ett visst certifikat, examen eller diplom förväntas kunna. På det sättet förenklar kvalifikationsdatabasen både för den som ska anställa någon och för den som söker jobb
genom att matcha rätt kompetenser med rätt arbete. Jag kan också se vilken nivå en kvalifikation når upp till enligt den svenska referensramen för kvalifikationer SEQF. Som exempel har en examen från yrkeshögskolan, till exempel vindkraftstekniker nivå 5 och teckenspråkstolk nivå 6. Den svenska kvalifikationsdatabasen är förresten kopplad till Europass, som är en plattform där man bland annat kan jämföra svenska kvalifikationer med kvalifikationer från resten av EU. Gå in på mih.se för mer information och sök efter kvalifikationer. Jag har nu fått in 2 nya stjärnor här i studion. Jag har Adrian Solitander från DIGG och jag har Per Zettervall från Universitets- och högskolerådet med mig. Och ni ska få hjälpa mig att reda lite i det som pågår i vår omvärld där ute. Det är kanske ändå så att förändringstakten och den sker i en högre takt och väldigt mycket som pågår just nu. Och vad är det som sker i den här omvärlden som ni ser från era olika perspektiv som faktiskt påverkar behovet av en sammanhållen datainfrastruktur? Adrian, vad tänker du? Vad ser du från DIGG-hållet? Ja, men precis. Jag jobbar ju mycket med internationella frågor och EU-frågor i digitaliseringspolitiken. Och en viktig utveckling på EU-nivå är att man jobbar med uppbyggnaden av europeiska dataspaces eller europeiska dataområden. Man försöker göra på europeisk nivå ungefär det som det här regeringsuppdraget nu har jobbat med, framförallt på nationell nivå. Vi har en bild uppe här också. Jag tänker att det är 14 dataområden som man har liksom delat in det i. Där skills då, som vi tänker är livslångt lärande kompetensförsörjning, är en. Ja, precis. Det stämmer. Det finns de här som syns på bilden och det finns till och med fler insatser på gång. Mycket av det här är EU-finansierat och jag vill ta tillfället i akt att göra lite reklam för programmet för ett digitalt Europa som jag är nationell kontaktpunkt för i Sverige som finansierar då uppbyggnaden av europeiska dataspaces. Så det här är ju liksom ett sameuropeiskt projekt. Man förväntar sig också att svenska aktörer ska vara med i den här uppbyggnaden. Så det är någonting som du ser från din horisont som verkligen liksom påverkar behovet av att vi jobbar med det här även här hemma i Sverige? Ja, det gör det verkligen. Och i grunden skulle jag säga att det som pågår på europeisk nivå, det handlar om att trygga våra rättigheter som individer, våra rättigheter i dataekonomin eller i det datadrivna samhälle. Men det är även en konkurrenskraftsfråga, så om jag kan lite vidare utveckla kring de här 2 perspektiven, rättighetsperspektivet och konkurrensperspektivet. Ja. Per, vad tänker du från din horisont? Vad är liksom omvärldstrycket på att vi här hemma i Sverige ska jobba med en sammanhållen datainfrastruktur? Vad består det av och vad är det vi behöver tänka på? Vi ser ju inom utbildningssektorn speciellt hur dels har vi de EU-initiativ som Adrian nämner som gör att vi måste anpassa oss och leverera uppgifter från utbildningssektorn till exempel. Men vi ser också hur det här då med kompetensförsörjning och livslångt lärande, det är ju inte längre så att man skaffar sig en utbildning och sen jobbar man och sen går man i pension. Utan man går fram och tillbaka i systemet och kanske skaffar sig en ny utbildning, byter karriär. Och för att det här ska kunna fungera så ställs det krav på att vi kan utbyta data med andra parter. Både med EU och med Arbetsförmedlingen och andra parter inom för jag tänker inte längre heller, inte bara det där att vi inte är kvar i ett och samma jobb under hela vårt yrkesliv utan också att vi kanske vill jobba någon annanstans. Alltså hela världen ligger för våra fötter på ett annat sätt. Det är en global marknad där ute. Världen har ju på alla sätt blivit mycket mindre, det kan man ju konstatera. Och det finns ju förväntningar på att man ska kunna så att säga jobba ganska enkelt i andra länder. Så vad är det den sammanhållna datainfrastrukturen möjliggör där som du ser som det främsta? Jag skulle säga att den är en förutsättning. Det är grunden. Om vi inte förstår varandra, om vi inte använder samma taxonomi, om vi inte använder samma kodsystem och samma sätt att uttrycka sig på, det byggs även då ibland kulturfrågor så att säga, som vi måste kunna förstå
hur våra respektive världar och respektive områden fungerar. Och kan vi det, kan vi bygga en sån gemensam struktur, få den på plats, då är mycket vunnet och grunden lagd. Då kan vi bygga effektiva tjänster. Fantastiskt. Adrian, kom tillbaks till det här med, du pratar om både konkurrenskraften och rättighetsperspektivet som är en viktig del och kanske hålla vid liv när vi pratar om de här sakerna. Varför är de så viktiga? Och säg lite mer om dem. Ja, precis. Om jag kan lite vidare utveckla först kanske på rättighetsperspektivet. Det har att göra med att det är inte neutralt eller liksom obetydelsefullt vem som är mellanhanden när vi delar data. Vi har pratat om interoperabilitet idag. Det behövs ofta då en mellanhand för att få till den här interoperabiliteten. Och vem är den här mellanhanden då? Jag tänker så att om Sverige och Europa inte agerar till exempel inom datadelning för kompetens och livslångt lärande, då kommer så småningom de stora amerikanska plattformsjättarna att steppa in på det här området just för att det finns stora nyttor att hämta hem. Det finns användarbehov att svara på, det finns samhällsnyttor, det finns ekonomiska nyttor. Förhåller vi oss helt passivt till det här så tror jag då till slut att de amerikanska jättarna de kommer att kunna locka till sig användare att dela sin data om sina kompetenser eller sina lärandebehov eller vad det kan vara. Och då om de får den positionen och vi svenska myndigheter till exempel helt uteslutna ur det här ekosystemet, det har betydelse också för hur våra rättigheter som individer kommer att förverkligas. För då blir det en mer kommersiell inriktning på det hela istället kanske för en inriktning var man sätter individens behov och rättigheter i centrum. Men kan det fylla ytterligare en funktion, tänker jag nu när du säger det här, att ni har varit 8 myndigheter som har jobbat med det här uppdraget och lagt grunden på något sätt. Sen är grunden där för att här ute ska ekosystemet sen innovera och ta fram tjänster och så vidare. Men det finns en grund som vi som statliga myndigheter ändå. Absolut, så det är ju liksom helt rätt att det här jobbet är igång i Sverige och det som jag skulle vilja lyfta är att det är viktigt att vi nu kopplar an det här jobbet ännu mer till det europeiska pågående arbetet kring uppbyggnaden av europeiska dataområden och framförallt då i det här fallet Skills Data Space. Och du var inne på det här med konkurrenskraften också, Adrian. Och det har vi ju sagt, flera har sagt det under det här webbinariet, att det är på något sätt med det här vi står och faller. Alltså säg någonting mer om det här med konkurrenskraft. Ja, men precis. Det har också att göra med vem som är den här mellanhanden i interoperabiliteten. Det finns jättestora värden såklart att hämta hem i själva datadelningen. Dataekonomin är värd otroligt stora summor. Och tittar man på i ett brett perspektiv, vem är det som är den här mellanhanden? Ja, då är det de här stora amerikanska techplattformarna. Över 80% av molnmarknaden i Europa domineras av de här amerikanska aktörerna. Och det betyder ju att det är väldigt stora värden som Europa går miste om. Här har vi då en möjlighet till exempel inom kompetens och livslångt lärande att faktiskt bygga upp ett sådant värdeerbjudande som de här amerikanska jättarna inte klarar av att bygga upp eftersom här bland annat finns myndighetsdata involverade som de inte har åtkomst till. Men det kräver att vi rör på oss ganska fort. Men Adrian, där är det också intressant, för vi har pratat lite innan det här med vad är det EU kan göra för att knuffa oss här? Så vad är det liksom att vi lutar oss in mot EU och EUs 14 dataområden eller ännu fler? Vad gör det med oss, tror du? Vad kan det hjälpa offentlig sektor i Sverige med? Ja, alltså EU är ju verkligen på gång med det här. Redan sedan flera år tillbaka är digitalisering jämte grön omställning en av de absolut högst politiskt prioriterade frågorna på EU-nivå. Och det betyder att man har gått fram med mycket finansiering och satsningar kring de här dataspace, men man har också gått fram med flera olika lagstiftningar inom datadelningsområdet. Så det är på gång. Tåget går. Det gäller för oss att erbjuda vår kompetens, vår kunskap, se vad kan vi erbjuda i det här europeiska samarbetet och faktiskt steppa upp ett snäpp i det. Jättebra. Vi kommer tillbaka till det. Men Per, utifrån din horisont, så, ja, precis, vi är i en global värld där
på vilket sätt kan den här sammanhållna datainfrastrukturen vara viktig? Jag vet att ni jobbar med Europass och ni jobbar med... Hjälp oss att se lite grann vad ni gör utifrån ert perspektiv och vad det här samarbetet nu har gett oss. Jag tänker att det är viktigt att se till individens perspektiv när man tittar på det här. Och idag kanske det är väldigt mycket så att man som individ ska kontakta myndigheter. Man vill få det som vi brukar kalla för en livshändelse utförd. Så behöver man ta många olika kontakter med myndigheternas olika tjänster. Och då har vi ett tjänstebaserat tänk kanske så här, inte så, alltid så livshändelsebaserat. Världen blir som sagt mindre och vi behöver bli bättre på att lösa de här interoperabilitetsfrågorna myndigheter emellan för att skapa bättre livshändelser. Och vi har ju ett exempel som vi är ansvariga för då, som heter Europass. Som ju då är en plattform där man så att säga kan söka på Europanivå, hitta jobb utomlands och lägga upp sina meriter och sina CVs och sina uppgifter. Och att meriterna på något sätt talar med varandra. På något sätt. Eller man förstår ifrån olika håll. Man kopplar samman över hela Europa, ska man väl säga. Det här är ju inte bara Sverige förstås. Nationella, regionala så att säga, resurser på olika sätt så att vi kan förstå varandra. Så att jag kan söka ett jobb i Spanien eller Portugal och att någon från Portugal kan söka ett jobb i Sverige och att vi förstår vad vi har för meriter. Tänk om detta hade funnits, tänker jag, när man själv gick. Jag tänker att det livslånga lärandet gör ju att vi kan dra nytta av det även om vi inte just nu är på universitetet. Så det är jättefint. Men jag tänker, om vi nu funderar kring det arbetet som EU gör på de här 14 dataområdena. Där finns det ju ett stödpaket kan man säga, eller en support i hur man har lagt upp arbetet. Adrian, skulle du bara kunna hjälpa oss att se lite grann med det? Ja, men precis. Vi hade tidigare uppe den där bilden om ett flertal olika tematiska dataområden som är under uppbyggnad och det är liksom EU-kommissionen som är lite av en ekosystembyggare här eller orkestratör för vad som pågår på europeisk nivå. Då vill man inte se att vart och ett av de här tematiska dataområdena byggs i sin egen silo utan man försöker också se till att det kan finnas bryggor mellan dem. Och då har man satt upp en supportstruktur kan man säga för det, någonting som går på tvären. Det heter Data Spaces Support Center. Och det här Data Spaces Support Center, förutom att det stöttar utbyggnaden av de här dataområdena så tittar den också på vad kan de ha gemensamt, vilken typ av praxis kring organisation eller villkorsfrågor eller kanske till och med semantik kan de ha gemensamt mellan varandra. Och det här tänker jag är ju någonting som är ganska intressant också kanske att tänka på nationell nivå nu när vi ändå håller på att bygga upp interoperabilitet och datadelning inom flertalet tematiska områden i Sverige också. Hur får vi till det här som går på tvären? För där har ju du pratat om att vissa av de här europeiska data, där man ligger längre fram om en skills till exempel. Vilka är det som ligger längre fram i det här? Ja, men jag vill lyfta 2 exempel lite kort. Dels bilindustrins dataområde, det heter Catena X. Och dels vill jag lyfta det europeiska hälsodataområdet. 2 väldigt olika exempel här. Catena X, bilindustrins dataområde, helt och hållet mer eller mindre näringslivsdrivet, alltså var bilindustrin ser ett behov att kunna dela data mellan aktörerna i bilindustrin. Jag kan inte gå in på alla detaljer, men förutom att det finns biltillverkare så finns det massor med underleverantörer och det finns bland annat sådana aktörer som sysslar med återvinning av bildelar. De här behöver kunna dela data på ett smidigt men säkert sätt mellan varandra och också på ett sådant sätt var affärshemligheter kan hållas. Och det här är inte helt lätt att få till, men europeiska bilindustrin då med Catena X har faktiskt lyckats med det här och man anser att det är den första europeiska dataspace som faktiskt är up and running, som finns konkret på plats och var man faktiskt kan göra saker i den här dataspacen. Sen finns europeiska hälsodataområdet som är mycket mer, det har sin ursprung i forskningssamarbeten men nu blir ju då även datadelning inom vården allt viktigare och då går man in med lagstiftning från europeiskt håll för att få till det här europeiska hälsodataområdet. Och jag tänker tillbaka till dig där Per, för nu har ju du har ju varit med i det här sekretariatet. Vi har sett värdet av och nyttan av att
samarbeta kring det här väldigt specifika dataområdet, livslångt lärande och kompetensförsörjning. Vad tänker du för att vi ska kunna ta nästa kliv framåt? Vad är det vi kan lära ifrån omvärlden och vad är det vi behöver satsa på här hemma? Jag tänker vi har ju väldigt goda förutsättningar egentligen. Vi har en god myndighetsstruktur, vi har många stora gemensamma databaser när det gäller till exempel, från min egen sida, antagningsverksamheten, studiedokumentation, betygsdatasystem från gymnasieskolan och så vidare som är nationella och som är ganska lätta då att göra tillgängliga. Det vi måste göra det är att vi måste satsa, vi måste prioritera, vi måste våga lägga resurser på detta och hänga med. Vi gjorde ju en kartläggning och hittade ungefär 40 initiativ inom Europa inom området och där måste vi ju hänga med och våga satsa och skapa oss juridiska förutsättningar skulle jag också säga. Och vi hoppas på fler sådana kliv framåt. Vi hoppas att EUs arbete kan hjälpa oss här hemma nationellt att rikta in oss framåt. Adrian och Per, stort tack att ni var med här idag. Och jag välkomnar in nya gäster i studion. Så ni lämnar plats för Anna-Karin Ramsten och Linda Schön-Dorocci. Och ni ska få hjälpa lyssnarna där ute. Varmt välkomna. De som nu har lyssnat på det här och hört om både vad det här uppdraget har levererat, hur det har varit organiserat, vad som händer där ute i omvärlden ska nu få lite hjälp av er att se varför är det viktigt överhuvudtaget. Men också vad är det som är på gång här hemma i Sverige. Och vi pratar ju om en svensk statlig förvaltning. Lars var ju också inne på att det här är ju inte bara statlig förvaltning, det här är ett samhällsansvar. Men om vi tänker bara på den statliga förvaltningen i Sverige, vad är det som pågår här som på olika sätt kanske kopplar an till det här uppdraget som vi har haft nu och slutlevererar här idag? Anna-Karin, vill du säga någonting om det? Jo, men där tänker jag att just att världen är verkligen i förändring. Det händer mycket på EU-nivå. Vi ser det här med rörlighet, matchning. Det blir global arbetsmarknad, global utbildning. Det blir nya lagstiftningar som kommer. Vi behöver arbeta på nya sätt. Vi behöver ha stärkt innovationsförmåga och också få nya perspektiv som det här regeringsuppdraget verkligen har liksom fångat. Att vi liksom ser, men vilken är vår myndighetsroll och ansvar i det här? Och vad är vår pusselbit i det stora pusslet för att se också möjligheterna? Och de här projekten, tänker jag, har ju verkligen gjort att man har kunnat samarbeta, få andra perspektiv. Jaha, gör ni så? Ja, men ska vi göra det här tillsammans? Och också se de enorma möjligheter vi har. För att liksom på sikt faktiskt kunna göra bättre insats, bättre verktyg som gynnar oss alla. Jättefint. Och Linda, vad tänker du? Hur ser du värdet av det här uppdraget men också i vad som är pågående i Sverige just nu? Ja, men jag tänker att om man börjar med det här uppdraget så har ju vi visat då, lite på det Lars var inne också, att vi faktiskt tillsammans kan göra förflyttningar. För ibland så blir det att vi konstaterar mycket så här, men det är komplext, det är svårt, det hänger ihop. Vi har pratat om det länge, utbildning och arbetsmarknad ihop och så. Här har vi faktiskt tagit konkreta steg där vi har gjort saker, fått upp mer data. Så vi har ju liksom bättre förutsättningar faktiskt. Så det tycker jag är en stor del. Och jag tänker också att alla har ju pratat om det idag ju, Pia. Men vi är ju en verkligen stor förändring då. Och ibland så tänker jag att vi myndigheter har pratat mycket om någon allmän digitalisering. Liksom. Nu är vi ju verkligen inne i att värde skapas ju med hjälp att man använder data, med hjälp av ny av teknik, till exempel AI, som andra typer av frågor. Så att det här kommer att behöva bli en större del av kärnaffären för myndigheterna. Och att kunna liksom jobba tillsammans för att skapa ett långsiktigt värde. Och jag tänker utifrån ditt uppdrag, du sitter som direktör för kompetensförsörjning här på Arbetsförmedlingen. Vad ser du är på gång på kompetensförsörjningsområdet eller på arbetsmarknadsområdet kanske?
Ja, men det som jag tycker att vi har fått upp nu, till exempel när vi pratar kompetensförsörjning och som vi hade lite i filmen här, är att det består av flera olika delar. Att det handlar både om vägledning, matchning, validering och utbildningsdata, så att vi har liksom fått ett större förståelse för hur det hänger ihop då. Vilket gör att matchningen behöver liksom ske på flera olika nivåer. Till exempel på Arbetsförmedlingen så kan det vara så att vi liksom jobbar med matchning utifrån personer som står långt ifrån arbetsmarknaden, där vi jobbar med lite mer traditionellt med företag, till att vi liksom skapar förutsättningar för till exempel omställningsorganisationer att ta ner vår data. Så det finns liksom på, där vi pratar om EU-nivå, nationell, regional, lokal nivå, och det finns olika metoder och arbetssätt som behöver ses som ett system som, för utvecklar vi på ena sidan så kanske vi kan förändra arbetssätt som är mer traditionella till att bli mer datadrivna också. Men precis. Och det är som ljuv musik, för det blir som att det behövs ett systemsynsätt nästan. Det både inom myndigheterna och för nationell och EU och sådär som pågår. Så det behöver vi till. Och jag tänker att det finns någonting i det här uppdraget också som är kulturförnyande, tror jag, på ett sätt där man egentligen tar sin expertis men blir en möjliggörare för andra i ekosystemet att innovera tjänster. Och, ser ni att det där är någonting som behövs eller som ni ser på andra ställen som pågår just nu? Anna-Karin? Nej, men jag tänker det som händer mycket på EU-nivå, det är ju till exempel kring det här med Europass, som är ett sådant exempel där man faktiskt har, det finns vissa institutioner, vissa företag där man bara kan ansöka, alltså rekrytering går via Europass. Så det finns ju liksom EU-verktyg som är liksom beslutade, men där vi har varit lite dåliga liksom att komma banan och använda. Så det finns ju jättestora möjligheter, och jag ser ju liksom en jättestor potential i det här. Och också just det här, jobba med datadrivet, jobba tillsammans, men också, jag tänker för de kanske små kommuner och de regioner också, att det här blir ett stöd och hjälp i planering. Ja, men hur ser vårt näringsliv ut? Hur ser industrisammansättningen ut? Och vad behöver vi ha för? Liksom, hur ser det ut framöver? Vad behöver vi ha för utbildningar? Vad behöver vi ha för liksom, alla de frågorna. Och att det här kan hjälpa oss synliggöra. Hur ser det här ut? Att vi kan liksom få en gemensam bild, för då har vi också mycket lättare på att agera på hur det kan se ut. Men jag tänker det är också väldigt fint, alltså att få en gemensam bild av data som vi faktiskt sammanhållet liksom skapar en infrastruktur för. Kanske också möjliggör än mer det här systemsynsättet. Jag tänker att vi faktiskt sen också med delad bild av vad utmaningarna består av, så kan vi också kanske hantera dem på ett gemensamt sätt lite mer. Ja, jag tror att det här som vi är inne på med systemsynsätt, men att vi också då behöver jobba med nya arbetssätt. Vi har ju i det här uppdraget inte bara liksom fått ett regeringsuppdrag som återrapporterat, utan vi har ju gjort proof of concept och testat och liksom verkligen gjort saker. Och det tror jag också har krävt liksom, det har ju varit en utmaning som landar väldigt väl ju, där vi behöver ha lite andra kompetenser vi på myndigheterna och andra arbetssätt liksom, som är mer traditionella eller mer utvecklingsprocesser, en traditionell utredning. Vi brukar prata om utredning, utforska och så. Det tror jag också att vi kommer att behöva sätta liksom gemensamma arbetssätt för när vi går in lite mer och behöver också, som du sa, vara inne på, att vi behöver både ha experter som kan sina frågor, men vi behöver också ha skickliga verksamhetsutvecklare som hjälper oss att ta hand om den här systematiken även i utveckling. Och där blir det också någon slags gränsgångarkapacitet som nu nästan har tränats upp. Där man är kollegor med varandra, fast det är kollegor på en annan myndighet. Jo, men också, och jag tror också det finns en oerhörd potential, och det tycker jag man har sett i de här arbetsgrupperna. Den glädjen, de insikterna, jobbar ni så? Nej, men då skulle vi kunna göra så här. Alltså just det här att kunna dela erfarenheter, kunna hjälpas åt och dra, men också kunna liksom utmana egna myndigheter när det gäller just de här datadrivna arbetssätten. Hur kan vi jobba mer innovativt? Hur kan vi lösa de här problemen? Och också se att man är bättre skickad att lösa dem faktiskt tillsammans. Och det är liksom det som blir kraften i det. Och jag tänker, där är vi tillbaka till den här nyttan som också har gått som en röd tråd. Det här att det är nytta framför allt där ute för invånarna, för samhället som håller ihop. Men jag tänker att det också är nytta tillbaka in till nästan till tjänstepersonen som ska vara med och göra. Vinnovas roll i det här projektet och Vinnova som myndigheten som ska liksom mana på den här innovationskapaciteten. Ni har haft en viktig roll i det här uppdraget. Kan du säga någonting om
vad ni har sett genom det här uppdraget och kanske vad ni ser som viktigt framåt. Jo, men det som vi ser på Vinnova, det är ju framförallt det här behovet av samverkan, att träffas och att träffa och faktiskt göra saker tillsammans. För det är faktiskt det som är själva, för att prata det går an, men att göra saker tillsammans och bygga den där förståelsen. Och det här, det liksom tar tid, och jag tänker det är väl det som det här har visat också, att regeringsuppdrag som är korta blir lite svåra, för då hinner man inte riktigt det. Det är det som är viktigt, att regeringsuppdrag är lite längre, så man hinner bygga den där liksom tilliten, samhörigheten, och liksom, så att man också hinner göra saker. Det tycker jag vi ser från Vinnova i många av våra projekt. Att det tar tid och att man måste ha lite tålamod. Men det här, jag lämnar över det till dig, Linda, för jag tänker att det är någonting. Jag tänker att det är också levd erfarenhet ifrån det här uppdraget. Att det krävs, vi har ju, jag tänker att allt ifrån policy, det finns policy på det här området. Men vi får ändå inte riktigt till att dela data. Vi får inte riktigt till de här. Och att det i mångt och mycket kan vara också det här kittet som Abraham och Martin pratar om, som kan möjliggöra det. Ser du det från andra håll? Eller det här från policy till förverkligat resultat där ute? Ja, men det tror jag är de största utmaningarna liksom, för hela statsapparaten och även för oss myndigheter. Att liksom det som Anna-Karin är på, att det är lätt att kommunicera och liksom ropa röret av vad man skulle vilja. Men så ju mer komplext det blir, desto mer görande i det. Så det tänker jag att vi liksom har med oss från det här och kan sprida arbetssätt kring. Sen tror jag att det är viktigt utifrån det vi har pratat med den här växlingen, och som vi har hört av flera, Magnus och andra, att vi behöver ju också steppa upp som myndigheter. Lars pratar om samhällskontraktet, men vi behöver nog lite stöd och hjälp för att kunna göra investeringar som det tar lite längre tid att hämta hem den exakta nyttan för den här exakta medarbetaren eller för oss den här arbetssökande, utan se att man skapar nytta på ett nytt sätt och att det är värdefullt att investera i, och inte tänka att det är svårt, det är komplext, vi struntar i det, vi går tillbaka och jobbar som vi har gjort alltid och så. Så jag tror att det behöver vi hjälpas åt med, och det kan även alla som har jobbat, är ju ambassadörer för den typen av arbetssätt här. Vad tänker ni om det här uppdraget inte hade kommit 2021 till era två myndigheter? Vad hade hänt på det här området då? Anna-Karin? Frågan är om det hade hänt så mycket. Kanske hade hänt lite med pandemin och så, kanske lite. Men kanske inte liksom den här kraftsamlingen som ändå blev på något sätt. Att det kom igång ett antal pilotprojekt, man jobbar tillsammans. Stöta och blöta svåra saker. Så jag skulle vilja säga att... Lite mer möjligen i silos då? Ja, jag tror också att man hade kört på lite sin egen myndighet. Och som, jag vet inte vem som var inne, några av de tidigare talarna var inne på, att vi har ju jättemycket datasätt. Vi har ju jättemycket på myndigheterna. Och just det här, jag tror att man hade kört på i sin egen myndighet och så. Och kanske inte sett det här lite större, helheten. Vad händer på andra, liksom på EU-nivå och lite så. Inte fått skapa så mycket värde på det sättet. Det tror inte jag. Men för jag tänker, det är ju någonting, om man kör på i sina stuprör, då är ju risken sen att det krockar när det väl ska ut. Och när vi som invånare ska försöka ta del av. Det blir inte sammanhållet på det sättet. Och alla andra organisationer som ska kunna nyttja myndighetens liksom data och kod för ett bättre och snabbare utveckling för samhället. Avslutningsvis, bara några sekunder var. Vad önskar ni? Vad är nästa kliv som vi borde ta? Anna-Karin? Ja, men jag hoppas nu liksom att det här är en bas, en förutsättning till att nu ta nästa, att vi gör de här, att myndigheterna nu faktiskt krokar arm och säger, men nu går vi vidare. Nu har vi fått den här skjutsen som vi behövde. Men nu går vi faktiskt vidare, men tillsammans. Och vad säger du, Linda? Ja, men jag skulle säga samma. Vi har tagit ett stort kliv. Jag hoppas ju att alla vi myndigheter förstår, på tal om samhällskontraktet, att oavsett regeringsuppdrag och innan, att vi liksom tar steg vidare och jobbar med det här. Att vi inser att det är en del av vårt kärnuppdrag som vi behöver fortsätta utveckla. Och sen är det klart att det är intressant om man får även ifrån politiken och så, uppdrag och uppmärksamhet och så. För det är klart att driver man på oss, vi jobbar ju för de som jobbar för medborgarna, så kommer det också kunna gå lite snabbare då. Så lite draghjälp är ju inte fel. Fantastiskt fint avslut. Tack för att ni kom. Och jag vänder mig till er som lyssnar på det här webbinariet. Ni ska nu få se en film där Sara och Erik pratar om värdet av öppen data.
En viktig del i det vi gör är ju att skapa den här kopplingen mellan arbetsmarknad och utbildning. Vi jobbar ju det liksom både kring semantik, alltså vad begreppen betyder, men också kring kanske legalitet eller rättsligt kring hur vi liksom skapar de här kopplingarna mellan våra olika sektorer. Och där blir ju det här med interoperabilitet mellan kring vår data väldigt viktig och en viktig del i det här uppdraget. Och att man tänker att interoperabilitet, jag kan inte säga det ordet, så jag kan inte Ja, säga men det säg, men att man tänker att det är också viktigt, att det innebär inte bara liksom teknik, utan det innebär även liksom de här mjuka delarna, att samverka, att jobba ihop. Ja. Så att tekniken och de mjuka samverkan är liksom lika viktig i ett sånt här uppdrag. Ja, och det är ju också utmanande, fast utmanande på olika sätt säkert. Så det jobbar vi också väldigt mycket, att hitta den här interoperabiliteten eller synken, hur vår data kan prata med varandra, men också hur vi myndigheter kan prata med varandra kring de här frågorna. Och hur vi kan prata om de här frågorna med de som ska utveckla tjänsten också, med det vi brukar kalla ekosystemet. Så det är också en viktig del i det här. Men ett viktigt fokus nu framåt är just att nu behöver vi tillgängliggöra data och sänka trösklarna för datadelning. Men också att vi kommer att bli bättre på att liksom se men vilka data är det som vi ska lämna ut, och att vi inte blir så här rädda och inte vågar, utan att allting behöver inte vara klart. Det är inte vi som bestämmer vad andra ska göra med våran data, utan det måste alla runt omkring få bestämma. Vi ska dela, ni ska göra. Välkomna tillbaka. Och nu står jag här med Magnus Insell, ämnesråd på Finansdepartementet. Och vi ska ta vidare det här. Är det inte alldeles underbart? Vi ska dela, ni ska göra. Det säger någonting, tänker jag, om ett nytt mindset kanske också i offentlig sektor. Du pratar mycket om att det inte bara längre kan vara en angelägenhet för IT-enheten någonstans på en myndighet eller i vilken offentlig sektororganisation som helst, utan det här behöver bli än mer kärna. Kan du säga någonting om det? Ja, men det vi ser nu är ju, och där är ju kanske den senaste AI-utvecklingen det mest drivande, men fokuset på AI och stora datamängder innebär egentligen att det vi gör nu med digitalisering, det är inte längre en stödverksamhet. Det är inte bara för IT-avdelningen, utan det här är ren kärnverksamhet. Det är en verksamhetsutveckling. Vi ska bygga nya förmågor som klarar av de problem som vi står inför. Det är den ena sidan. Den andra är ju också då att när vi då delar stora mängder data och tränar våra AI, så kommer vi alla ingå i större kunskapssystem. Där vi bara är kugghjul i ett större kunskapsmaskineri. Där vi som myndigheter och tjänstemän, så behöver vi alla vara på något sätt med på det. Att vi bidrar till någonting som är lite större än vi själva. Och det kommer att vara en väldigt viktig roll för myndigheter, regioner, kommuner, individer som jobbar i statsförvaltningen. På vilket sätt tänker du? Jag tänker att det pågår ju mycket. Linda och Anna-Karin var inne på vad det är som pågår för övrigt. Det här har ju varit ett av regeringsuppdragen. Innan jul så kom interoperabilitetsutredningen med sitt betänkande. Vad ser du från din horisont är på gång på det här området? Varför är det viktigt att ännu mer görs kanske? Det händer ju väldigt mycket saker. Ja. Det är precis som du säger. Det här är ett av flera sektorsprojekt. I datastrategin så satte vi igång 5 sådana här missionsdrivna pilotstudier som utifrån bland annat EUs datastrategi skulle lyfta vår förmåga att kunna dela data på ett interoperabelt sätt. Och resultatet av det här nu kommer att gå in i arbetet med att ta fram en ny digitaliseringsstrategi. Och digitaliseringsstrategin här kommer att vara bred. Det kommer att vara kompetens, näringslivets omställning, det kommer att vara infrastruktur, men även offentlig förvaltning och välfärd. Så alla de här kommer vi nu titta på. Vad behöver vi nu göra med det här? Vi pratade tidigare om det här. Hur kan vi bäst förvalta
de här resultaten. Vi ser ju liknande saker inom rättsväsendets digitalisering, e-hälsan, samhällsbyggnad. Alla jobbar med det här, även utanför Sverige. Alla sitter med samma problem. Och då måste vi komma upp på lösningar som gör att vi kan bygga en hållbar och effektiv digital förvaltning som är individcentrerad men också då kan göra det här på ett effektivt sätt. Men ser du att den typen av dataområden då som vi både på EU-nivå och som vi ju jobbar med utifrån här, fyller det en funktion? Kan ni från regeringskansliet dra nytta av att det pågår arbete på massa olika... Hur bra är ni idag på att hålla samman den typen av lärande som görs? Vi blir bättre. Ni blir bättre, ja. Och vi kommer att bli bättre, tror jag nu. Och det här vad kan vi vinna på att bli bättre? Ja, jag tror att regeringen styr riket, ansvarar för förvaltningsmyndigheterna. Vi ser till exempel att det har varit problem under kristider att få den här samlade lägesbilden. Vi behöver kunna dela data där och då till den som behöver det. Ja. Så. Och det här tror jag vi nu har lärt oss inom flera olika områden att vi behöver komma samman och bygga de här infrastrukturerna. Jag tittade bakåt lite nu senast och tänkte att Oxenstierna skulle vara stolt över det här uppdraget. Ja. Han var faktiskt den som la den första datainfrastrukturen och han som initierade svenska postväsendet. Det som gjorde att vi fick ett standardiserat sätt att utbyta information med varandra. Det här är bara nästa version och vi ska bli lika bra på det som vi var på det gamla. Ett litet land så är samverkan nyckeln för att vi ska kunna vara konkurrenskraftiga. För jag tänker rent metaforiskt, om du nu har inlett oss med Oxenstierna här. För jag tänker att det är någonting, det är de tekniska systemen, de ska vara interoperabla, vi ska kunna dela data, systemen ska kunna prata med varandra, vi ska veta vilken semantik eller ord som används. Men det är nästan som att det finns en mjukare version av den där interoperabiliteten som sitter i det här att man har tillit till varandra mellan olika myndigheter, man har kanske lite gemensamt språk och organisationsförmåga för när man ska göra saker tillsammans. Ja. Är det någonting som du ser som viktigt att odla eller nära även i den här kommande digitaliseringsstrategin? Det är det jag tänker. Absolut, och här har ju Sverige en superkraft. Ja. Vi är en tillitsbaserad kultur. Vi har ett högt förtroende för myndigheterna. Vi har ett högt förtroende mellan myndigheterna. Även om det ibland kan vara svårt att samverka. Så har vi det ändå som en bottenplatta i vår utveckling av vår gemensamma stat. Och det är någonting verkligen som vi behöver fortsätta bygga på. Du nämnde interoperabilitetsutredningen, här är en reform för datadelning som snart ska ut på remiss. Där lyfter de just de mjuka värden också som behövs finnas som grund för att kunna få till en samverkan. Jag har en bok hemma i bokhyllan som handlar om hur människor har kommunicerat genom tiderna. Det heter Människor emellan. Och det är precis det mycket interoperabiliteten handlar om. Hur kan vi bygga någonting som får oss att kunna sömlöst kommunicera? Och interoperabilitet är ju mycket maskiner emellan. Men det är ändå vi som till syvende och sist ska ta del av resultaten. Men vi är ju inne här på lite styrning och ledning också. Att på vilket sätt, vad ser du i det här kommande digitaliseringsstrategiarbetet? Hur kan den ytterligare kanske knuffa på, leda och styra för att det här ska, både det mjuka och det hårda ska få som bäst hjälp? Om vi ser oss runt om i världen lite så ser vi att Sverige kanske ligger 10 år efter. Så Frankrike har haft en interoperabilitetslag sedan 2005. Finland har haft det sedan 2011. I USA så är det obligatoriskt att varje myndighet ska ha en Chief Data Officer. Det vi måste lära oss, det är att kunna hantera data över hela livscykeln, över hela värdekedjan. Ifrån det att vi samlar in den, strukturerar den, delar den och gör någonting nyttigt med den. Och idag så är vi ganska mycket organiserade kring våra datorer, våra burkar i en IT-avdelning. Men här är det faktiskt så att de som äger datan, det är verksamheten.
Så kärnverksamheten måste lära sig att vara en god, strukturerad, ansvarstagande, delande förvaltare av stora dataset. Och det här är lite nytt i den svenska förvaltningsorganisationen. Vi är inte organiserade på det sättet. Arbetsförmedlingen har faktiskt gjort olika jättebra saker på det här området som alla kan lära av, tycker jag. Men det här behöver genomsyra hela förvaltningen. Och det låter också som, för Anna-Karin och Linda pratar ju om det här systemsynsättet. Och där ju Regeringskansliet är en av flera systemaktörer. Kan det också vara någonting, eller hur tänker du kring det? Kring Regeringskansliets personer, ämnesråd? Ja. Hur kan ni vara med och driva på och delta i den här typen av utforskande framåt? Jag tror att det vi ser nu är att, och jag tycker det är ett bättre begrepp än AI och data egentligen, att vi blir ett mer och mer kunskapsbaserat samhälle. Mer och mer måste vi klättra upp på de här värdekedjorna av att förstå komplexa system, komplexa styrmekanismer. Och här måste regeringen kunna få tillgång till all den data som finns samlat ute i förvaltningen. Då kan vi bara koppla ihop oss. Interoperabilitetsutredningen föreslår ju en lag som gör att alla ska använda samma kopplingar egentligen för att kunna koppla ihop sig. Och då får vi det här samlade datadrivna systemet som vi kan föda våra AI-bottar med, men också våra egna mänskliga hjärnor allt eftersom vi lär oss mer och mer och den här svåra samhällsutmaningen som vi står inför. Det låter lite, men staten blir än mer som en plattform, eller den offentliga sektorn kan. Det har kommit frågor i chatten, man vill ha konkreta exempel. Jag vet att du är himla bra på att ge oss lite konkreta, liksom, vad är egentligen nyttorna? Och för att visa det här med att det måste bli en del av kärnverksamheten så har du ett Volvo-exempel. Volvo, Trafikverket. Ja, det här är ett par år sedan och jag vet inte vad projektläget är nu, men det var faktiskt Volvo som inledde ett samarbete med Trafikverket. För Volvos modernare bilar från 2016 har datadrivna bromsar. De känner av när det är halt ute. Och då skickar de en signal till föraren, en varningssignal. Och bilen automatiskt skickar den vidare till andra Volvo-bilar i området. Just det. Men så slöt de ett avtal med Trafikverket så de skickar också till Trafikverket. Som kan skicka vidare till alla andra i området. Så man kan bygga ett nationellt halkvarningssystem. Och dessutom, och där kanske var den främsta tillämpningen i början, att man får en direkt feedback på det vägunderhåll som har gjorts. Och då gjorde man, tror jag, inom 7 kommuner ett pilotprojekt och då kunde man sänka vägunderhållskostnaderna direkt med 60 miljoner kronor. Men det här innebär, jag tror att en bil producerar 25 000 datapunkter eller som måste kommuniceras i timmen till Trafikverket. Och om du har då 20-30 000 Volvo-bilar där ute så måste Trafikverket ha en förmåga att ta in den datan, strukturera den, analysera den och dela den. Så jag tycker det är ett bra exempel på hur en myndighet då ingår i ett datadrivet ekosystem med massa olika direkta nyttor, effektivisering, ökad säkerhet och så. Så överallt så ser vi den här förmågan att göra det bättre för medborgaren. Och det här projektet då med inom arbetsmarknad och utbildning då, att kunna enklare byta jobb även ut på den europeiska arbetsmarknaden är ju fantastiskt bra. Fantastiskt fint. Det får avsluta den här diskussionen för den för så himlens fint vidare till den film som vi ska se. Där aktörer från det där ekosystemet som regeringsuppdraget har arbetat tillsammans med ger sin bild av varför det här är så viktigt. Allt som inte är hemligstämplat, som inte är sekretessbelagt, ska publiceras. Det här är någonting som är viktigt, vi tror på det här. Och att jobba för demokratiska samhällets utveckling, att det ligger i vårt uppdrag. Men vi är ju väldigt dåliga på just öppen data än så länge. Och som sagt, Sverige tappar fart när offentliga aktörer inte delar data. Vi kommer att bli allt mer och mer datadrivna. Där då tittar man på konkurrensen med omvärlden så förutsätter det datatillgång.
Vi har inte minst en skyldighet att dela med oss av den informationen för att möjliggöra och erbjuda bästa möjliga samhällsservice. Då att ju bättre kvalitet, ju mer data man har tillgänglig, desto bättre AI-tillämpningar kan man göra. Interoperabiliteten är ju också oerhört grundläggande. Och data, den bor ju inte i en organisation, utan den går ju tvärs över. Ja, det är en förutsättning, ser jag, att vi jobbar tillsammans i de här frågorna. Genom att dela på arbetet så kan vi alla tjäna på det. Det är att man skapar enkelhet för alla. Någonting som måste genomsyra kärnverksamheten. Och tillgänglig gjorda offentliga data är många gånger en förutsättning för digitaliserade tjänster och avancerade analyser. Man får i förlängningen nöjdare medarbetare, effektivare myndigheter och inte minst mer skattepengar över. Nu vill jag att du går tillbaka till din myndighet och du öppnar en datamängd idag. Ja, det var hårda ord ifrån Pierre, men för ett viktigt och angeläget, en viktig och angelägen utmaning. Nu finns jag här i studion med Christer Bergqvist, enhetschef på Myndigheten för yrkeshögskolan, men också ansvarig för det som kallas myndighetssamverkan. Varmt välkommen! Tack så mycket. Och ansvarig är väl kanske att ta i, för att myndighetssamverkan, som ordet säger, är just samverkan mellan myndigheter. Men vi håller samman en styrgrupp som leder och ansvarar för den genomförande delen i myndighetssamverkan. Och jag tänker att det där är ju, du ska få berätta lite mer om myndighetssamverkan också. Men så vi ser dig egentligen här nu som du har flera, du håller ihop och är flera olika myndigheter kan man säga i myndighetssamverkan. Och det är det som har varit lite grann utav temat här i dag. Jag tror samtliga talare har varit inne på samverkan, nyttan, förutsättningen, nödvändigheten av att arbeta tillsammans. Och det har ju också präglat arbetet under det här projektets gång. Att det har varit nyckeln till framgång och samverkan på olika nivåer, från att rent mellanmänskligt, organisationsmässigt och sedan i tillämpningen att ha en digital och en datastruktur som är interoperabel, som har en semantik som fungerar över hela linjen. Och det är egentligen det som är kanske poängen med myndighetssamverkan, att vi myndigheter samverkar för att skapa bättre förutsättningar för de uppdrag som vi har var och en, men som i stort är gemensamt, för att kompetensförsörjningsområdet och livslångt lärande är väldigt komplext, och det är också ett område som berör väldigt många människor och är en av nycklarna för att utveckla näringsliv, utveckla arbetsliv och landet. Och där blir ju då möjligheterna och förutsättningarna som en datainfrastruktur och digitala tjänster ger en viktig hävstång och kanske en förutsättning. Men Christer, utifrån det, jag tänker det Magnus resonerar om här nu då, han resonerar ju kring den utredning om interoperabilitet som kom in till regeringen innan jul. Vi har det här slutrapporteras ju här idag till regeringen. Det här uppdraget om sammanhållen datainfrastruktur. Finns det någonting i det som han lyfte som du tänker är särskilt viktigt när vi nu sen ska prata lite mer om myndighetssamverkan? Låt oss gå in lite grann på myndighetssamverkan, vad det är och hur det ser ut. Vi har en bild här hur myndighetssamverkan är organiserad. Och tittar man framväxten av myndighetssamverkan har ju ett avstamp i regeringens samverkansprogram inom kompetensförsörjning, livslångt lärande. Det finns också ett antal andra initiativ tidigare som har sett nödvändigheten av att jobba gemensamt med olika frågor. Så att myndighetssamverkan växte fram delvis parallellt med samverkansprogrammen, men på initiativet av oss myndigheter som har uppdrag inom kompetensförsörjningsområdet. Och vi har då organiserat oss i en struktur som kan se ganska traditionell ut. Där finns en nivå var generaldirektör från respektive myndigheter håller samman styrningen, riktningen. Så har vi då den styrgrupp som jag håller samman som möts regelbundet för att då hantera vad är det vi ska göra, följa upp det vi gör och se till att vi är i rätt riktning och att vi också levererar de önskade resultaten. Och då är det alla de här, Arbetsförmedlingen, det svenska ESF-rådet, Skolverket, Universitets- och kanslersämbetet.
Universitets- och högskolerådet, Folkbildningsråd, Tillväxtverket och Myndigheten för yrkeshögskolan. Är det fler med också? Ja, Vinnova med, och det är inte bara vi myndigheter utan den här plattformen öppnar ju också upp för andra aktörer. Regionerna, kommunerna, det är liksom flernivå möjligheter att ingå i de olika arbetena. Vi har också det vi ser vid sidan av lite grann, eller som liksom delar på den här plattformen, en nationell arena där vi har så att säga en samling för parterna, för högskolesektorn vid SHF och vid myndigheter där vi möts på en man säger mer strategisk nivå med frågor som rör oss alla. Vi har olika typer av arenor. Vi har till exempel digital spetskompetens som har fokuserat på cybersäkerhet där aktörerna inom det området, företag, myndigheter, regeringskansli med flera har träffats för att samlas runt utmaningar med fokus på kompetensförsörjning. Så att det här är en plattform som är en mötesplats och som har de förutsättningar som har nämnts. Där finns en tillit, där finns en struktur, där finns en erfarenhet och där finns också en stödstruktur att snabbt komma igång med olika områden. Och tittar vi på vad vi jobbar med just nu så är det ju ett antal centrala delar utav kompetensförsörjningsarbetet. Vi pratar om vägledning som är liksom oerhört centralt för en individ när man söker en förflyttning eller mot en utbildning. Lärcentra som är kanske den lokala plattformen där mycket utav kompetensutvecklingen sker i form av tillgång till vuxenutbildning, till högskoleutbildning, till yrkeshögskola, validering med mera. Speciellt fokus på norra Sverige med de utmaningar som finns med kompetensförsörjning där. Vi har validering som ett av de viktiga verktygen att ta hand om den reella kompetensen som de flesta av oss har och kunna synliggöra den i olika sammanhang. Analys, ett speciellt fokus. Vad är det för förutsättningar som vi ser framöver? Vilka prognoser behöver vi? Vilket underlag behöver vi för att kunna dimensionera utbildningsutbud med mera? EU-initiativ. Vad händer på EU och med de mobilitetsverktygen som EU och vi har? Inte vi och EU utan vi är ju EU. Till exempel Europass som vi har varit inne på och entreprenörskap som är en av motorerna i utvecklingen. Då är det bara där vi befinner oss idag. Nu har regeringen gett oss en riktning att under det här året fokusera speciellt på frågor som har med analysunderlag för dimensionering av utbildningsutbud att göra, för utveckling av egentligen förutsättningar utbildningar för grön omställning, det regionala kompetensförsörjningsuppdraget och STEM som är då komponenter som delvis kommer att byggas in men också kommer att komplettera. Så det finns en ganska omfattande verksamhet där vi myndigheter och många andra aktörer är involverade och det är kanske just nu 150 individer som på olika sätt är involverade i olika delar här. Men är det så, Christer, finns det här på andra dataområden? Är det här väldigt specifikt för just livslångt lärande, kompetensförsörjningsfrågan? Jag tror det delvis är specifikt för att vi hörde ju exempel tidigare på till exempel vårdområdet. Det är ganska, skulle jag vilja säga, mer organiserat. Där finns färre aktörer, förvisso stora och komplext även där. Men tittar vi på kompetensförsörjning så är det ju en väldig bredd. Ifrån arbetsmarknad, utbildning, näring, infrastruktur och sedan så kommer vi då till tillämpningen. Var någonstans finns kompetensförsörjningsbehov? Jo, det finns ju i hela samhället, i alla sektorer, på hela arbetsmarknaden. Och vi alla individer har ju behov av livslångt lärande så att det är en väldig komplexitet, det är väldigt många aktörer och då måste det också finnas strukturer där vi kan samverka. Jag tänker ofta att det har startat där för att där behövs det kanske lite extra, det är extra komplext helt enkelt. Sen tänker jag att det här låter ju fantastiskt utifrån vad som många har sagt, precis som du sa. Att vi behöver arenor för att skapa det här mellanmänskliga, skapa ännu mer innovation. Och det har ni ju verkligen liksom fått till i myndighetssamverkan. Ja, och tar vi nästa bild här så ser vi också hur vi nu framöver ser när projektet är avslutat, då måste det finnas en fortsättning som bär vidare arbetet utifrån fortsatt utveckling, strukturutveckling, policyutveckling, förvaltningsfrågor och även operativa frågor. Delar utav det arbetet kan då bäras utav myndighetssamverkan där vi har
tillämpningarna där vi har aktörerna samlade och där data och digitala tjänster är centrala för många delar. Så att det finns ju ett väldigt bra sammanhang nu att jobba vidare i. Och egentligen när data ligger så på det här sättet som det ligger i den här bilden, då blir det som att det är grundförutsättningen för alla de här små arbetsgrupperna att jobba vidare med data som resurs. Ja, och också att se till att i arbeten när man skapar förutsättningar för att den data som genereras också är i sådant format med sådan kvalitet att det passar in i strukturer för att kunna delas. Men det är inte så att vi har kommit i mål och färdiga än, utan det pågår ju också spännande arbete med att fortsätta utveckla den här strukturen, och där finns ett projekt som finansieras av EU-kommissionen och som OECD ansvarar för, ett så kallat Technical Support Instrument för då government-strukturer utav det svenska skillssystemet. Och det passar ju väldigt bra. Vi är ju mitt inne i the European Year of Skills och då bidrar vi här också med att utveckla den här strukturen. Och där finns nu en första rapport som har spännande läsning av hur den här strukturen kan utvecklas, och där är också ett fokus i det arbetet på just datainfrastruktur. Så att det är en del i utvecklingsprocessen utav governance-strukturen runt skills och alla de komponenter som finns med myndigheter, med den regionala nivån, den kommunala nivån, med aktörer på arbetsmarknaden, och hur då arbete ska kunna utvecklas för att vi ska bli en stark nation och ha ett bra kompetensförsörjnings- och livslångt lärandesystem. Och vi har ju samlats till det här. Det här webbinariet idag har ju namnet då Ett kliv framåt. Vad är nu kliven framåt som du ser det? Vad är det vi gör med den här myndighetssamverkansstrukturen som gör att det som har kommit fram i det här uppdraget nu kan tas vidare där på ett sätt? Det här är ett verktyg för väldigt många olika intressenter. Till exempel så är det naturligtvis ett verktyg för regeringen att se till att kunna ge uppdrag som förutsätter att det finns en redan fungerande och väl utbyggd samverkan. Vi har hört att det är ju vår skyldighet och vårt uppdrag att samverka. Nu har vi också bra verktyg, bra nätverk, bra plattform för att kunna tillämpa samverkan så att det blir tydligare styrning. Vi myndigheter gör ett bättre jobb. Vi kan utvecklas tillsammans och utveckla våra tjänster och våra uppdrag och genomföra dem från policyutveckling till konkret tillämpning på ett mer effektivt sätt så att medborgare och arbetsliv och näringsliv får en bättre utväxling av de bidrag som staten ger och tillsammans med övriga aktörer. Så att det finns mycket potential, och jag ser egentligen att vi är i en process som har stor potential fortfarande att utvecklas, och det innebär det också att då måste vi ta vara på den och se till att vi fyller på med innehåll som har nytta utav att arbetas med tillsammans, och att vi då också låter sådana delar som fungerar bäst i mer enskilda sammanhang eller i andra konstellationer finnas där, men att det finns ett flöde emellan och att det finns en koordinering och en samordning. Och det här är då en utav möjligheterna att utveckla ytterligare på det området. Så man kan säga att det uppdraget som nu liksom slutrapporteras idag, det lever vidare i bland annat i den här strukturen nu. Så att slutrapporteras förvisso, men långt ifrån slut. Det här är bara början. Och så jag tror Abraham Bernhard var inne på att det här är ett steg och det krävs många steg framöver. Ja. Och här är då ett sammanhang där de stegen kan samordnas och delvis tas. Och här finns ju också en möjlighet att ganska snabbt också fördjupa till mer konkreta operativa utvecklingsinsatser som kan ha då den här, man säger, miljön, sammanhanget. För vi hörde ju också mycket lärande har gjorts i det här arbetet runt att just hitta varandra, hitta formerna. Den resan är redan gjord i myndighetssamverkan, så här kan man mycket snabbare fokusera på själva innehållet, fokus för uppdragen. Så att här finns också en effektiviseringspotential för kommande uppdrag. Underbart. Christer, stort tack att du kom hit, och vi vill tacka tillsammans egentligen alla er som har lyssnat. Vi hoppas att det har varit inspirerande och att det har uppmuntrat er till att dela data där ute. Vi kommer att lägga ut det här webbinariet så att man kan se det i efterhand. Ni kan sprida det till andra. Vi kommer också att
möjliggöra svar på de eventuella frågor som har kommit i chatten och som vi inte har hunnit med. Men från oss till er så tackar vi så hemskt mycket för att ni har varit med oss den här förmiddagen och säger tack och hej.